Ja, jag kan medla appen lite. Jag är håll lite. Vad är det? Jag är lång. Det är så längst fram, eller? Thank you.
Okay.
Jag kände så här bra. Vad var? Men jag kände igen hans hår. Han har ju väldigt speciellt. Jag såg inte, det var det första då jag hörde. Det är kallt, va? Jag har med en tröja till dig. Jag vill. Ska jag ha en tröja? Jag blinkar. Ett flygplan. Jag brukar då bilda ihop. Jag börjar bilda ihop. Jag börjar bara vika på himlen. Pappa, ja. Visst är det